Så var hon i Rokkstovan ennående for åpen, men håper av spennende rocktonage innenfor det. Sørste lærerkveld var 3 Prix Føroyar for i avgjørst. Jeg var satt inn i Fuglafyrre og hittet bøtkene i India, Direct Level, Lawetz og Frostbit som alle vil høre sett i sendingene. Fyrregaren Arne Solmonde som starvast i Metnerhusen for eisen sier sin hoksan om hva den damer kappingsene og tålangen som høyere enn i år. Ein bøtker og hever nekk omtalaver og røster i samband vi Prix Føroyar 2005 kallas Side Effect og Torshavn. Tar fyra livner spela industriellan elektroniska metal tonlike og gir et tonlikaslag som fire bøtkar i føring for oss vi. Jeg hittar keyboardspelaren Brynjala Heijon og stender at han fyrir største parten av tonlagen og spurte han om hvordan togene er verre etter at han fikk vita at Side Effect ikke kommer å gjøre. Det var ordentlig fakt, altså jeg vil si at vi da finner jo faktisk bare god respons og det er helt sikkert et pluss for okker bøk. Det var ikke veldig så populær i fyrtøyene, ja, så det var ordentlig fakt, helt sikkert. Vi kom ikke her, men vi visste hva vi då til da. For en kvinna som hever ringt inn her i Jesu navn, ber hun bia for mannen og kvinnen som vera drien ut i fjellene. Won't you give the poor some bread? Stop with all your preaching and try to do some good instead. Do some good instead.
Fra til nästa inlande preferumför någon spännande tonlager för förska side effect line of the smiling mask. Den första bakgrunden var så och höra det tre prefer undan för någon endast India och den nästa bakgrunden kom vi på. Jag heter några liv nu just efter att jag var komna paddeln och det första sport det var gosse ett näst framförslan. Det inte optimalt, men det må bara vara efter omstånden som vi har haft så vi har få sagt att veta när vi skulle till Prix så det ett omstånden var det okej, det kunde alltid vara bättre, det var alltid pilska på sjön, men det var gott, det allt kunde alltid vara bättre. Det var sen tos om att det kanske inte är lugga mycket närmare spelare av Prix-kvälten och vad håller du om det här? Är det kanske lugga mycket närmare framför? Stämningen är bättre då man spelar satten, men jag var inte spela först. Det är ju nummer 8 där. Prix Føroyar som sen läsa att det spelar slä av New Rokkstovan, alltså Nutjon Rokkstovan och hur så vill det så att Luisa Tolan shotgun. Miljøsan och få näck på sjur löven och så näck som möjligt och näcka mildi. Och man att kunna larma så hvis man får näck gott på sjur och gå med det så rycker det och det här vi det nu gör ruschen och det fettlar rölla väl till att är gå med det och gå med det linjer ja där. Till det nästa boken här till i Prix-kappennes och jag kom vi upp på och hur är det så att först får vi veta att man inte kan göra men så får man veta att man släpper göra lugga va? Stress, ja. Det är next stress. Hon får nog inte manning att det är på den vägen. Så det är så man så vitt av träna en vecka. Så man just ner manningen som det har nu. Det är sin tur hårt och sträva. Vi startade faktiskt i november månad cirkus och jag började och en gitarrist som heter Andras Toftegård. Jag började spela jamma samman och ta på för att gärna flow ut samman. Men det var ju så gör du så orkester samman vi kan höra. Så vi blev kan demo till Prix Føroyar och så går så faktiskt att nåt här så spelade samman mer så det var bara jag och Magnus och Aimer som var samman efter en stadväck. Så fick vi så Kara på som svarade och Kenneth som gitarrist. Så vi där bara har spelat samman en vecka ordentligt intensivt. Till det finns en sångerintervju som heter Aimi och Aimi hur så kom det att till så för när både var vi till Prix Føroyar-kampen. Jag vet inte, Roe turning som är och han är om att med Sundjankrastarna. Vi side effect dömes för 20 år sedan. Och så spurgade jag mig hur vi så säger bara ja, simpelt. Hur så var så känslan där att Sandby Patlon och Sintja för fatten? Jag får fälla nerver, Aron och mitt i ötlom. Alltså alla min jäkten faktiskt. Annars var det funnasla. Jag fällt som jag sent mer vibbar så det var sent bättre men tycker jag vånar om att komma vidare till som det var ju Aron till att spalta eller bullat ganska brötta sen där. Vi hade onka vänner i Aron och vi har stadigt onka vänner men man var aldrig och så nej alltså man vet aldrig och jag räknar vi att vi kommer nog att göra några kvällt där i Västersjö. Vi ska nu höra läge Famous som var ett nästa läge spalt i kvällt och gå ett när vi Prix-kvällen framöver. Och tack för den goda sändning. It's me, can you see I'm alone for eternity?
path I choose to walk, captured by the human race. Failure was by my side all the time, can't be bitching now. Lonely as I was, I could see the light shining through and cloud. I may not always you will see that I want to be famous and riches beyond your wildest dreams. Will be better, I will give my life to them. No, it's not much, but I will try. Bound by circles going around, wanna leave them with this sound, living in captivity, breaking out and being free. Failure was by my side all the time, can't be bitching now. Lonely as I was, I could see the light shining through and found. Jeg har nødt bassspilleren i Direct Level, jeg heter David Allah. Og til ikke lenge siden at jeg kom av paddelen at han har en god framførsel vi går rocktonage. Og hvordan langt er det i Direct Level finnes vi å spille sammen? Vi har spilt sammen til han i godt og vel halvt annet. Ja, ta vi spelar en bølkur, ta vi en stånar og det faktisk den første bølkeren, tonega-bølkeren som vi alle har spalt i og framført i. Så men här vill jag säga att vi tar alla spalt tonega luncher och samtidigt som vi är i en tonega-bølkeren så är vi alla i Los Angeles och i de samkom som går i tar trutcher. Nej, två av montan inte vi i Los Angeles men hinner bara spela neck i Los Angeles någon på gitarr trummor och jag spelar med keyboard och i samkom som inte Girona så vi är alla tydligen aktiva i tonlage faktiskt alla tydligen vi bär till träning gå till möten och framförsler och så balkarna tror jag så man kan säga att vi får erfarenheter ösne på den maten. Hver vånar kritikon fra konvoier kvöld? Vånar kanskje der så med det var jo Arne ditt spalte, eller det kanskje brøtt der 18 dit kommer av paddelen? Jag vet inte, det ringt att säga. Alltså, det här är 6 balkar och jag har hört, tror jag av dem till Jorröntne där. Och jag har också hört det så mycket, men här
jag hade allt det mest att snacka om nu, de flesta snackar om att han är till snett och vis han inte kommer vi tar man öliga donali tonlagen som han är att han firar så kan man säga som så jag tar komma och göra och så är det en av 5 balkon som kommer göra ja och jag mätte själv att det är nek gott att bjuda på ikväll och det är faktiskt inte att säga vi hade själv framför ser nökt vi framförslan till Jockon jag spurte hinner tar väl nökt i framförslan här och foiler kort bara helt alltid så det är i ordan så är upp till domarna kvärt har lägga sig efter stile vill det ha och nyskapande döms rapp för ju kvart det är för något det är faktiskt något förbrygte så till ampa allt upp till domarna tar hit efter detaljen också hur framför sig ner hur ser man spelar solospel sankren och rötna sankaren och tar drocken giva karaktär på alla möjliga matar och så det är faktiskt upp till tar så det var spännande. Det var mycket spännande. Så är vant det faktiskt inte. Är bara virkelig glad för åkra framförslo och till det faktiskt. David, hur så vill du lösa tonlagen på direct level? Ja. Hade varit ofta sport hur kvar ska man placera hittills ska man placera ända stå in i Jockon. Jag hade det vidare nog så bröjer faktiskt. Allt från rap till syre en rock till tyngre rytmer och så jag måste säga det är då inte ordentligt att lust i rätta något tonlag shower och alla möjliga stilen det är inte ordentligt att se att vi spelar hettar till att här är som du själv har hört eller som vi har hört så vart det allt möjligt faktiskt där och det hade jag vid har lagt och en ettor nog så näck att spela brott alltså det som är helt var nog så drepande för en balk och ointressant det är att en balk spelar en åtsle att handla inte och aktion alla tog inte samma och i långt nu det är inte ointressant men vi har lagt en synter ettor och i gitarren någon tremolo reverb till akt att det ristar sig inte så där och vi är någon vi är inte tonken utan alltid så ja det är jag vet inte faktiskt. Det är upplevt en stycke nästan. Alltså rap, syren rock, garage, tonlag, jag vet inte. Hva är framtida att ni hade annars? Är det nekva av skronnen inte tycker? Ja, det är det faktiskt. Nästa frukt där skulle spela Philadelphia, Sankon Philadelphia till ett så kallat fler kallas det till ett kafékväll och det är så lite till att spela handtöjma för nästa. Vi skulle spela utan halse en tror jag manar vi skulle spela utan öje och i nästa månad till och till här vi skulle spela till påskastenna i Kältne skala 4 till naturell när det var spännande och vi tar ända vi bidnar komma åt till Bergen till Island saktans jag bor i Bergen när jag bor i norra och i Island så jag går kontakter här ösne vi man kan säga tonlaga löv innanför Sankomer som är rättland fjällbrott ösne och störst och i tar balans någon vi ända på tävla färra onkel Ersens ösne så men det är tätchim tror jag visa allt anpå hur omständigheter är det att man kan liv någon i batchen och kvart hur vi men någon nu var det vi i gospel pre-campingen men hur tungt vi är något som det religiösa elementet i tycker bultje. Ja men alltså det har vi rättligt tungt och nu sätter där blir jag säga har vi har fler för i kväll så jag vet för sen att ja men man hörde inte ordentligt till att det är typiska för antal balkar kan man säga. Inte det är ofta det att Jesus och Axmar Reine att nästan att omvända folk sen och det är också mat men vi är ju någon Prix Føroyar och här är nekfalt allt släfalt jag är snö god sen och där och det har vi försökt viring för ja men jag ser lust texten till att det kan för andra folk och det gör det också och som texter som sång som vi framförst då i kväll tar det kanske jag tänker ända som hör inte allt som vi sjunker till är snacka vi mixing kan göra anpå kan man lägga det då är det tonlagen eller är det sankren till näka mixing det får vi så stort och så är det och så hade vi några fria sanger som man hörde alla texten och budskapen och i texten så vanligtvis har vi spelat till vanliga tilltök antal tilltök och tilltök som vi köper för ta
vi att ta vi allt tungt men ta vi det mer skönligt ta ha vittnesbörd i mitten vad Jesus kan ta god för mig vad han gör för mig vad kan han göra för människor det öle centralt i okara Löve vi tror alla sjön det personligt så ja Men det är ganska synd på stöna alltså andra på vad för slag tilltag till spela till. Det passar och vi är ösne nämligen vi till att tar vidare till eller arrangörer och vi lägger ju låka till att vi till alla tryckvand och antal i balkor så hade kungjort för att alla ösne för och att det är ett icke religiöst tilltag som ösne som ska viras det finns ju grejer på att det är inte något som vi kunde aktion för ut och brukar rycka tog på det så vi har faktiskt finns ju en dämpare som är vi har fått lavering för det och vi vill ta regler som är i tilltäcken och det har vi rent av som så gott som vi kunde det har vi det. Så det finns ju på Arne Lotog att det finns en slags censur lagt av natten. Nej, jag vet inte, alltså det hade inte man ska greja för djupt och ja, så anken kom till och sagt att visst det ser näka så var det bläckar jag på att det slett inte så alltså vi då kommunikerar vi Prix arrangörer jag e-mail och vi där finns alla e-mailarna som och allt det som vi skulle göra och tvåst och tojer skulle hållas och med annat stod det att heter det inte kan man säga andal tilltag och ta hem man näkare och det har vi just nu fått förståelse för det kan man säga och visst du först in hemsidan så pri.f och klickat in direkt level så kommer du att så jag kan vi spela och då här är två videoklipp just nu och måste vi så i allt det vi gör det som man säger som vi fett naturligt för oss och vi snackar bara om Jan vi att stereotypisera antal balkar som tar så öjande aggressiva aktion i allt det att vi folk inte att vi då Jesus skulle bara komma till och så till hans problem vi är ju allt kvalitet så jag måste säga är så jag kan tro på det visst när testa ju slätt snart. David, tack för att du var i Rokkstovan och vi ska höra ett läge till av konserterna och hur nämns det? Ja, jag hade vi täcka att det är nummer 2 som är bara 60 år gammalt från anno i det. Det sitter risk i alltid att täcka det, men jag hade det vi gör det sista söndag klockan 9 på 1 timme. Jag ska show texten och Angels Talking och tala och det blir allt arrangerat innan 1 timme och det var ett läs som bara kom det kom bara knappt detta ner i himlen också där och kanske tonlagar känna till det knappt så är det en inspiration här. Dan hej sitter och glampar sin och en gitarr som han alltid gör han spelar alltid gitarr så han kan köra och så ser jag att helt de mättar för att träna söndagen och så var det bara här och jag hade det nekta bästa läge och här till så jag hade det så höra ja. You can find us when you need us. Here I am to help you. I am
to talking to you, telling we need to. Please answer when we are so desperate. You can find us when you need us. Here I am to you. Jeg har nå hitt Karla og Johannes, og begge spiller vi i Frostbit. Johannes spiller trommer, og Karla hun synker. Og nu det ikke så lenge siden at tid stod jeg på paddelen her i Metnerhusen og Fuglafyrre og framførte. Var det en god oppleving? Det har vært helt sikkert. Ordentlig dårlig. Jeg har jo ikke prøvet det før, så helt større, så det var ordentlig godt for meg. Og hvordan ser det fyrre deg til framførsten i kveld? Ja, vi har fyra kom neck för väl träna tror jag förra för en vecka. Träna till förra lön så vi har spalt ikväll alltså flyger för det. För att träna så jag alltid vill vara väl fyra grejer. Det alltid. Hur vill det Luisa Tonlage i Frostbit? Ja, det så där. Vi spelar ett slag av rock. Jag ser om skriva syrestan melodiösan rock. Eller sån genre. Hver vannar ikke det kommer vi kveld? Det brøttar at den framførselen, eller det så med det var i åren, eller hvordan det vannar? Ja, nu kan man bara hoppa. Alltså, jag har alltid redan att göra framførselen, og vad det hinbölkan i kveld, som av dem rävliga erfarenheter, och räga oröstna. Så jag vet inte hvordan det är, men ja. Vi undrar alltid jag var. Ja. Om Frostbit ikke vil etter navnet som vi kveld, vil jeg tid å sitte først og tonelkapattelen fremover allikevel? Helt avgjørs oss. Helt avgjørs. Vi får fortsette til oss. Onker, du vil ikke klare meg oss. Rockan, så ja. Det ikke vanlig å sitte konefolk av paddler i førjen, og særlig ikke rockhøpet, men det kanskje ikke noe som underligt og tunnere. Nei, det det ikke. Men de har öliga väl synja, och det är faktiskt först för jag synja så chankner, men de har öliga väl. Det gör jag. Och jag hade ju som patta passa väl till åkare tonlög. Vad hällde det om avskåren i kvällt? Vart här gäller? Avskåren stora taklar och pura fighter oss.
rå på. Jag fick nästan inte spalt i en Sanchez för dem. Och lägga ner allt så föll som för alla blå på Kaukas. Gå ett när vi tilltagen framöver. Tack för det. Jeg har nå hitt en av høvesfyragaren av Prix Føroyar tiltaken 2005 til nemlig Solarn Solmonde som daglig starvas i Metnerhusen i Fuglafyrir. Og Solarn, nå det sinte så igjen at Prix Føroyar kappingen for agli, og gosse med du sjolver at til vi gynnsje vi kappingen i her til? Jeg hadde det gynnsje så steklig vel. Fyrsta kvalde var sinte ta skulle allt komma på plats och man var sindra osäker om onkel ting och kanske akkur kunde jag rigga sindra bättre bussarna gick så och han och akkur kanske var inte helt perfekt inne och
Men nästa kväll det var ordentligt gott. Jag hade allt kort bara simpelt än akkurat det skulle och det hade jag gjort till kvällsdagen efter 3 ungefär. Och vi var jande Oscar så hade vi det utsälta första kvällen. Nästa kväll det var så mycket ring vävor att det gick sig och sen tur. Fast kastade sig shortly. Det var och det var med som hatt slut att köra bil och sånt. Så det var men det var hos allt 500 folk eller så. Och kvalitet så att det fullt. Och hur stor är kapaciteten i Mättnerhusen? Han är 630. Det kommer vara 630 folk inne i sen. Så Lärna, du fylls väl vid till förska tonlagalun och vad helt du backarna flytta sig mot det? Det är inte säga, alltså för en månad eller mer så gärna. Så helt det att det var inte gå balkar för någonstans. Tonlagalun var via Dodge. Men så mycket öjna för så blev man ordentligt överraskad att ta i Prix Føroyar så knappt det kommer riktiga balkon som är ordentligt goda. Och tanta densen alltid jag säga cirka 3 de sista brinon eller 4 de sista brinon. Men det är utvecklat i öliga näck så det allra första så var det att ta i första eller mitt i Lawetz nu. Tonlagren är bliven mer egen och torra som det bättre mer alternativt och det mer shallow i alltid. Vi har alltid att det torra bättre jag filtrar rast någon och tonlagar i hur filtrar ganska sen det bättre vi. Kvart sker är sen nu och how är inspirationer men kan det att kanske ta bättre av vems någon. Självt om det var hoppen att gå en inspiration ta som man går det men det lukar som att det kom några år att nå. Men tant gå den sen helt och sen det vi nu alltid. Vi att det är så spännande tonlag. Det är ju ointressant. Det vill alltid vara näkrbalkar som inte fälla väl myna gör alltså men det är rätt jag näkver är överraskar rättliga näkrbalkar vi har. Jag vet att det har haft några tilltag i Mättnerhusen här tid inte finns så stor undertryck här som inte näck folk har vidtja men hur spelar det till att till de som preferar kappingen börjar att så knappt komma näkver avskåren? Vad helt det är som gör det? Är det kappingen eller är det ganska balkan i själver eller? I halt det är mer kappingen som gör det. Allt annat som rör sig faktiskt som gör att de haltar vi omkring ganska lockor. De känner omkring som är vi och så hoppar de att de får vinna och så får de vi att heppa på att han balken eller ett annat alltså. Och är sånt att du har 6 balkar vi kvar ungefär och här vi kvar en balk är ganska jugsnitt 4-5 personer. Och alla ser personerna känner att du nog snack folk och så kommer det att lust efter vi kommande som de känner. Och särskilt att du heter en capping till att du kan stå i snäva konserter. Men kan vi då ha konserter vid flera balkon. För inte folk kommer att lusta. Så cappingen säger det ger åt annat vid folk. Självt om capping och tonlager ordentligt är inte råst till det men det är färre gossier folk upp på ställen och särskilt tonlager alltså det kan samman alltså för spel. Vad heldur du att Prix Føroyar hur att toja för första tonlag? Jag hade att Prix Føroyar hur öliga negativa att som jag säger Jaren att tonlagaren tar sig samman tar för gera löt tar nötter vi så ska vi och tar vilja bra vi till en ekve balkar som inte som inte släpper vi till att det blir valt ut och jag hållde nästan det kunde vara kvarstår ta var så små att ta Arne Prix inte är ta lukka som detta allt ner fyra det är nekre balkar som är överleva men de flesta dodge ut att när Prix det inte är lofta dömen här tar släpps ju spelande också tar spalt tror jag för kanske tvär tror jag för att Prix men så har öll horster så tar man där och så är det slått så har de några matcher långt så det är inte så lofta balken nästan det är synd och Føroyar har heller inte råd att göra något och torsdag det är smäll matcher över det. Jag vet att Paradox är en av böckerna i Tube i det mest och vad var det som tar dem till Paradox? Ja, kan säga att det som de flesta halda ösnen det var så unger och allikevel sparkade det över så
Det var så åkt, men tar stråla var kjølsaligt. Og tar elskar at det gjort då. Pura sikrer og frontfiguren her, han sang knäsan gott, han spalde väl gitarr och hinner fyllde väl upp på oss nu. Alltså det är också helt särskilt till valsen och jag gläder mig att följa dem Arne framöver. Alltså det är helt gott.
En statter i Mettnerhusen og Fuglafyrir her nu hit 4 av livnum spelar vi i Førska Tonga-bøtsen Lawetz. Og at han er framskrande framførsleg, og så det så at sitte her og bo i et russlut nu? Det øyelig, man vet ikke hva man skal halta, og man aner ikke hva man, eller hva du gjør ut etter og så. Det veldig spennende, altså. Det en prosess her sjålen. Man bare sitter og bor spent etter russlut nu, og det nok så lenge tøy som gengreist, så det gjør det ekstra spennende. Det en øyelig løgn kjensla at du mega glad simpelthen så glad for at det gikk så vel og folk får man færre poster en respons. Men så verst du at domaren kommer og tar kanskje å risikere at ikke kommer videre, og så det knappt en helt annen kjensla som kommer fram med på en, og det en stor kontrast her på en, så man resten klar til at det blir svekras hvis man ikke må gjøre. Så. Her alltid vi tatt i Askorn øyelig vel vi, så at om vi ikke kommer videre, så alltid stadig vi har haft en helt forbakka feita framførsel i kvöld. Til var vi i Prix-umfärnen i 2003 og ta enda dit i 2-umfärnen og kom til veldig svårt ta, men saman borde vi tycker framförsel ta, har det så halda det så själva till det var först att det kunde gå vidare sen ta. Jag vet inte hur du körde svär vad det här. Jo, alltså det blir en bättre muskler. Vi är mera jag vet inte som är samspelare men vi har Nick mer erfaring vi har spelat i Nick Nör Balkon och vi har varit i Sangla just en Necrakon och vi har finns inspiration här och där och jo alltså jag kan gärna säga att vi det kanske blir Nick mer erfaring men vi har bara spänt på vi det kanske fallt finns respons för folk som vi ska ha här. Så en dispalte i Prix 2003, så hever ikke nekver sett til verre, og hvordan kan det være, tid en Prix-bølger, eller? Ja, så nekver halte vi en Prix-bølger på sjøv, men det ikke akkurat det vi, det ikke grunden til at vi ikke har spalt sånn. Grunden at nekver alken til Sveiner, han spiller vi take-off, han spiller nekver take-off, og jeg og Høgt Fagerberg, vi har spalt vi Polsen og Potl, og Davor og Høgne Reistrup, Høgt Fagerberg og jeg. Vi har spalt sangleisen Josef, som trening var flere måneder til, og framførselen Jackie var en måned. Og det var et mulig prosjekt, det har vært i middelen faktisk, og Fløven kjøp Polsen Potl, hun som er venn nå, han har arbeidet nekk ved eisne. Så det færre tog vi et mulig ting som har gjort at vi ikke har spalt nekk ved Lawetz. Som en av fagbøkene i Prix-høpet, så har de valgt at synge av førskolen, og jeg kan kanskje spørre sangerne, det noe som de har valgt å gjøre, at det mulig hadde til at det kan hjelpe på at det er mulig å komme over her? Nei, jeg vil ikke til at det hjelper på at mulig å komme over her. Det er mer til at det fettler mer naturligt att synja förskon till att vi är i förrgen och till era försk och avhörare och till det som skulle höra det först och främst och till allt det som man ska synja förskon så till årsöken till det. Vad snick var texten till det sjön? Det är nog som melankoliskt flera förrän kanske inte lukar som tonlägaren är till det om Löve, alltså det är Löve. Nej, kärleka till röjning som att inte just när vi kan ska använda oss. Det är just när vi tror så röjna skriva mer om Löve först. Hur ska det lösa tongasläget gå? Öjla glädjen, pop, rock, äsne. Vi blåser fra Mitteløren Robert Williams og Dave Matthews Band en stor kjeldad inspiration og så lusser etter en mann som heter presenterer han også når jeg han han dorer der ved at gjør gå popmusikk og så man bare vil gå og le av høyre og tid har vi sikta etter til at først skal bli glede og vi skulle være glede til at vi spiller det og ja, det det. Og som trommelspiller så har det Halcher jo rettelig kjent fra Tangs og det jo ikke samme trommelspiller til Høtsust og hvordan det så at det kommer på i Lawetz og rønner til Halcher?
Jo, det är ordentligt cool. Jag hade det fungerar också väl och det har faktiskt fungerat väl bättre så är ja, banan och åtta för banan som man kan se det på något annat. Ja, men jag har alltid det är ordentligt cool där. Så om tid inte kommer vi vet det ena bulk vi söker framför i förrjun framöver. Det är alltid, ja. Det kan man aldrig se att vi får röjna allt som vi kunde att spela i förrjun. Och att visa den glädje bådskapen som vi ber. Lawetz, tack för att du ville vi och gå ett med prynen. Tack. Tack för det. Gänge fram, döjen här, för det kvart du erst, som ta gläckvande, stunden varsins ljus, vi säger, wow, luive med och runt här, haft och det till du var stärat, vet du väl, kvart gör hon hända skall, och skift du I hem, och stormar här, wow, du luive med och runt här. Jag ser fruar hatt om himna boy, du verkliga vet här tid. Drömmer dig bush men minnes tid, han har väl just en ice fridge. Vi höra till hesa väg, vi där roatla som och feg. Gänge fram, ein og ein, fyrir kvørst fet, luive sær, atla nei, atla sorg, bytjast skal fatta borg, wow, ju vedelt med og her. Jeg ser fruar hatt om himna borg, du vedelig der bet her tid. Drömmer dig bush men minnes tid, han ofta just en fridge. Vi höra till hesa väg, vi där roatla som och feg. Vi höra till hesa väg, vi roatla som och feg. Jag ser fruar hatt om himna borg, du verkliga vet bet här tid. Drömmer dig bush men minnes tid, han ofta just en fridge. Jag ser fruar hatt om himna borg, du verkliga vet bet här tid. Drömmer dig bush men minnes tid, han ofta just en fridge. Fralige tonlager fra førske Lawetz, vi vil atra suttja og høre at han 2. april til halvfinalen i Prix Føroyar-kappingen er vi avgjørt. Horen og Rokkstovan vil at nattrumanna lutla løte, men vi er vi atrumanna viket av et atlande for å høre tonleik og samrøver fra det sørste undannomferden i Prix Føroyar-kappingen. Vi er annars heimasunnet til Rokkstovan som er å finne heimasunnet til utvarsmål. Takk for